Hej, välkommen tillbaka till en ny video på min kanal. Idag ska Albin och jag gå hem. Ja. Idag ska jag... Härligt. Vi har precis slutat skolan nu så att... Ja. Jag ska åka med den stora bussen. Och det ska Albin också. Nej. Han är imorgon. Ja. Idag ska jag åka med Mustafa. Ja. Ja, ska du gå till Mustafa nu då? Jaha. Han har inte kommit än, va? Nej, jag ser inte han. Nej, vi kan sätta oss där borta på staketet så länge vi kan vänta på han där borta. Ja. Han har inte kommit än så att... Nej, vi kan sätta oss här på bänken och vila så länge. Ja, vi kan... Vad gör du? Härligt. Nu är skoldagen slut igen. Ja, så nu är det bara att åka hem och vila. Ja. Jag tycker klockan har gått snabbt idag. Eller vad tycker du, Albin? Ja. Vad ska du? Jag vill som en Staffa. Okej, hej då. Vi ses imorgon. Hej då, Albin. Ja, nu gick Albin så... Ja. Och min buss har inte kommit än. Nej. Och Simon är borta vid den bussen. Han ska åka hem nu. Är du Simon? Ja. Ja, min buss kommer snart, hoppas jag. Jag ska åka med Brian i bussen, som vanligt. Och där kommer Anton. Det måste jag snart avsluta och gå. Ja, tack för att ni har kollat. Glöm inte att prenumerera och kommentera så missar ni nästa video. Hej då. Hej då. Och Albin, hej då Albin, precis. Ja, det var bara det. Och där åker de iväg. Hej då bussen, hej då. Hej då bussen, nu åkte bussen. Ja, så imorgon är idrott igen. Ja, härligt. Men ja, det var, nu kommer min buss där borta så nu måste jag tacka för mig. Tack för att ni har kollat. Glöm inte att prenumerera, kommentera så missar ni nästa video. Hej då bussen, hej då.